Hur man laddar upp en film från iPad. Börja med att starta YouTube-appen. Och första gången ni gör det får ni logga in. Och den kommer nu att fråga också om ni vill godkänna att om ni klickar här på min profil att godkänna att ni får ladda upp videoklipp. Sen är det som att göra det från iPhonen som jag har gjort en annan film om. Man går in i bilder. Går till filmen man vill använda. Klickar på kvadraten med en pil uppe. Så dela knappen. Och väljer YouTube. Lägger till en titel. En beskrivning om man vill. Väljer kvalitet på filmen. SD. Standard definition. Blir inte så snyggt. Men det går snabbare. High definition. Blir snyggare. Men det tar längre tid. Det är en större fil. Lägger till tagga. Om man vill det. Och väljer en kategori om man vill det. Och sen så är det samma här som på iPhonen. Väljer offentlig som vem som helst kan leta upp en film. Eller olistad om ni vill att man ska bara få tillgång till filmen via en länk som ni ger ut. Och den länken kan man göra om till en QR-kod till exempel också. Om man vill. Jag väljer olistad och trycker på publicera. Det tog high definition så det tar lite längre tid. Det är en väldigt kort film, bara 7 sekunder ungefär. Så det tar naturligtvis längre tid ju större fil man har, ju längre fil man har. Och där var det klart.